Först och främst vill jag självklart fråga, hur känns det? Fantastiskt, jag är lite chockad. Ja, absolut. Det är du. Jätteglad, jag tycker att det var fantastiskt att vi fick priset. Ja. Fortfarande lite chockad, vad säger ni? Jag är så peppad över att det här kanske kan få barn att lyssna på det än mer. Ja. Och att det är väldigt stor hjälp om man vill ha... Det är, jag tycker ny musik för barn är väldigt nyttigt. För att det, de plockar upp det och det formar dem. Och det, jag känner mig väldigt stolt över att vi har gjort det här. Magiskt, men overkligt, verkligen. Ja. Vi var alltså helt säkra på att vi inte skulle vinna. Vi var verkligen bara här för festens skull. Så, så tyvärr hade vi jättedåligt. Vi blev så på riktigt så här i chocktillstånd, blackout. Så vi vet inte vad vi sa när vi vann, tyvärr. Fast chock ger väl den bästa reaktionen kanske? Ja, då är det ärligt. Ja, och vem bryr sig? Vi är jätteglada. Fantastiskt var det. Hur känns det? Jättebra, jättebra, jättekul. Fantastiskt, underbart. Ja. Hade ni väntat er det här? Alltså, nej, vi har alltid väldigt låga förväntningar, tror jag. Vi kan inte fatta att vi är här och gör det här. Vi kommer aldrig förstå det, tror jag. Och jag hoppas att vi aldrig gör det. Det känns overkligt och fantastiskt på alla sätt. Man hoppas ju såklart på ett pris, men två trodde jag verkligen inte. Så att jag var så glad över att bli nominerad. Så att jag är verkligen... Nej, det är fantastiskt och overkligt, som sagt. Nej, det var inte en vanlig kväll som alla andra. Jag var övertygad om att även om jag var nominerad i två olika kategorier så var jag övertygad om att jag inte skulle få någon Grammis. Så att det var en stor överraskning. Jag blev faktiskt äkta riktigt överraskad och glad naturligtvis. Glad för uppskattningen. Det måste man ju bli. Det är inte konstigt så. Och sen, Music Stage är ju en sida som bevakar livemusik. Så då min stora fråga, kommer vi få se live i sommar? Jättemycket live. Vi är ju som dansband är man ju liksom ute och spelar hela året och turnerar jämt. Live och sommaren är ju dansbandens högsäsong så att vi kommer vara ute jättemycket i hela Sverige. Kommer vi få se live i sommar? Ja. Jag spelar på DBC Medis 15 april och sen kör jag också Way Out West i sommar. Vilket jag ser jättebra emot i min favoritfestival så jag är så peppad. Vad får vi se då? Ja, jag vill ha guldkonfetti. Så att okay. Det kan jag lova här. Okej. Okay. Ja, jag tänkte säga att jag typ bara att vi kommer ha jävligt kul. Vi är alltid så himla roligt. Vi spelar med så fantastiska musiker och ja, det är så roligt så att jag hoppas att när folk ser oss att de blir glada också. Och så den sista frågan, hur kommer ni fira detta Grammis ikväll? Det gör vi nu just nu när vi står här och pratar med dig. Och så ska vi gå och få en liten bit mat på Café Opera. Och sen åker jag hem och lägger mig på hotellet för imorgon ska jag vara på tv någonstans och prata lite grann också. Så jag håller på och firar just nu så gott jag kan. Toppen, tack så mycket återigen. Ett stort grattis. Tack så mycket, tack för ditt visade intresse. Tack.